och det ser vi ju redan under första världs. Det är liksom ett kännetecknande för det här totala kriget. Hela samhället. Okej, god morgon allihopa och välkomna till en till vlogg. Idag är det torsdag den 29 oktober och klockan är 10:16. Men ja, så jag hade haft en lektion, jag hade först historia och så har jag sytt ett par byxor på lektion då, som ni såg, och så är jag till frukost. Och sen så nu så har jag då sminkat mig också. Men ja, jag har då hål nu till 14:45. Så det är ju ett tag. Men jag ska få till stan och ta bilder till samarbete för att det ska liksom upp idag. Så att jag och Ellen ska då fara och fotografera några lite. Hon har också hål till klockan 1 då. Så att vi måste snabbt börja fara iväg. Så att jag är ganska bra, eller ganska god tid klar. Vädret är ju då absolut inte det bästa. Men så är det. Man kan inte göra något, det har varit så hela veckan nu. Det regnar i alla fall inte. Men ja, jag ska i alla fall nu byta om från de hednan kläderna. Så ska jag byta om till de, de kläderna jag ska ta bilderna i. Men det kan också hända att vi hinner ta några andra också. Så att jag ska ta med en till outfit. I så fall till det. Gud, alltså jag har så mycket outfits jag skulle vilja ta i. Men det finns inte tid med allt sånt. Och alltså dessutom så går ju solen ner så sjukt snabbt. Så man hinner ju som inte gör det. Man måste ju göra på typ håltimmarna. Och knappt ens det funkar. Men nu gör jag i alla fall. Så jag ska helt enkelt byta om nu. Okej, jag hittade en annan outfit jag också skulle vilja ha. Alltså blev inte den här shit nice? Alltså jag vet igen, byxorna, de köpte jag från Shein. Och den här, alla de här sakerna är från Shein förutom den här. Men alltså, ja, den är ganska, de är ganska stora. Men alltså, nej, jag vill nog ändå ha de. Alltså det är nog ändå nice, alltså. Ja, det är skitstora, men jag ska ha skorna på så hoppeligen blir det lite bättre. Får fix det annars sen någon annan gång. Men alltså blev inte det här skitbra. Jag vet inte hur det blir med väskan. Men kanske det. Antingen den eller den här. Ja. Nej, men alltså jag tänker att jag tar med 3 stycken outfits. Så den här i alla fall. Och sen de här andra på byxorna. Alltså allt är typ från Shein. Nej, men alltså jag blev så nöjd med det. Så de här byxorna. What the fuck? Jag är inte sitta där sen jag håller. Men ja. De här och sen den här lederjackan. Med det här knytet. Och så tänker jag att kanske den här väskan då passar bra till det. Och sen så har jag bara den här toppen då under, för den passar som skitbra till allt. Men nu så ska jag byta om till min NAKD-outfit. Okej, så jag ska klippa här då. Det händer. Här är det du jag har sytt. Och så klipper vi av här. Ah! Sådär ja.
Nej men alltså jag måste bara stanna upp och visa det här. Alltså tänk vad nice sommaroutfit det här kommer bli. Nej men alltså gud. Så nice. Okej, så det här blir då den outfiten. Alltså skorna, eller byxorna blev riktigt bra nu. Ni ser ju. Nej men alltså shit vad nice det blev. Men ja, och sen så blir det så här bakifrån med toppen. Ni ser. Och sen så tror jag att jag tar den här väskan också med. Vi får se hur den funkar. Den är ganska stor och sådär. Men, oj gud, lappen ska vi inte ha där. Hallå? Jo men det här blir riktigt bra. Så nu så ska jag bara ta på mig lite mer kläder. Och så börjar jag far in mot stan. Hoppeligen så är Ellen beredd att börja far iväg. Och klockan är då nu 25 före 11. Jo men så typiskt som alltid så råkar jag ju såklart glömma kameran hemma. Alltså av alla saker så måste jag ju glömma den. Så att ni ser här, här är full packa med massa grejer. Jag tog alltid den här väskan men jag såg inte att den inte kom med. Men nu så är jag här vid no place. Yeah, vänt. Jag tänkte att jag skulle kunna ta bild där vid det huset. Men ja, jag ringde till Ellen just. Jag fick nästan inte tag på henne. Men nu så är hon i alla fall på väg hit. Hon bor ju här ganska nära då. Alltså, ja, och jag tog på mig den här kappan. Alltså, den är typ inte använt nu. Alltså, den är faktiskt riktigt fin. Alltså, yeah! ja, men nu så ska jag i alla fall ta av den. Och så ska jag ha det här. Så får vi hoppas att bilderna blir bra. Sen så får jag se ifall Ellen kan ta några andra bilder på mig också. Jag vet inte ifall hon vill ha egna bilder också. Kan ju hända att hon också fixar sig. Men I don't really know. Men ja, så då så ska jag hitta någon annat place. Alltså det är så jobbigt då. Alltså det är så jobbigt då flesta så här typ väggar. Här är det liksom fint och sådär. Men så är det som grönt där. Alltså det blir ju som inte snyggt. Alltså det finns inte några fina så här gator. Så där som man ser folk från, alltså influencers från Stockholm och sånt. Alltså det är alltid riktigt fint då. Alltså jag vet inte, väggen och gatorna går som jättebra ihop, ja. Så det är ganska synd att det inte finns någon här för, eller nej, typ inte. Jag har inte i alla fall hittat något sånt place, men ja. Nu kanske hon är just här. Så let's do this. Så jag kan obviously inte ens filma när vi photoshootar. Jo, oj. Gud vad jag är röd i ansiktet, eller? Nej. Nej, det är i så fall på grund av kylar. Ja, och så ser på den här, jag ser ut som en sån här witch i filmerna. Vet du, en sån där jävla bortgrej. Typ en millimeter i kvadrat stor. Yes, men första outfiten är tagen. Det blev riktigt bra. Det blev bra, skulle jag säga. Ja, det blev ändå bra. Ja, okej, okay, men nu sen ska vi till en ny pajka. Jaha, okej. Och jag kan obviously inte ha telefonen här och filma. Men har du... Du har ingen parkeringsskit? Nej, det har jag. Oj, jävlar, han har stött huvudet. Okej, okay. Yo, bitches, what's up? Hör du? Alltså, det är så jävla kallt. Ja. Alltså, varenda gång vi är ute och fotar så ser det så väldigt ut som typ, så det. Och? Sen jag. Men det är bra. Sen är det switch där roller andra gången faktiskt. Ja. Men, ja, oftast så. Men alltså, ja, just det, här är ju bilen. Se, kommer till och med se. Se. Oh. Oj, vet du, det är kallt. Blås. Yes. Men det är så konstigt att vlogga med telefon. Liksom what the shit. Men nu var det klart för dagen. Tack och hej. Vi ska till butiken. Eller? Yes. Jag vet inte, det så här. Jag går runt med den ena upptryckt. Jo, men jag vet inte, jag försöker kolla på Flying Tiger ifall de hade sån där angel shit och de hade inte. Det var en massa pumpkin hats. Fan. Men vi får se, för ja, då finns det ju. Ja, och mitt annat så är vi det nästa år. 100%. Ja. Så kommer vi vara angel och devil. Ja. Eller devil det, som inte är röd utan svart. Ja. Lite modernare. Ja, yes, så att vi ska kolla ifall det finns någonting gott att hitta. Har du sagt vad vi...
Nej, det har jag faktiskt inte sagt. Oj, jag har inte ens sagt att vi ska få på Halloween. Just det. Jo, just det. Att på fredag imorgon då. Mm. Så ska det vara sån där Halloweenfest i Jakobstad. Men ja, så att det ska vara i så fall fest imorgon. Och vi är bjudna. Till. Obviously, annars ska vi konstigt på det. Men ja, så att då ska det vara Halloweenfest och man ska klä ut sig. Men eftersom att det är corona times nu så att blev det som så att jag troligtvis inte kan få. Fan, stängdes det ju av på grund av bilen. Vad hör du på? Jag har på podd. Vilken podd? Hanna och Ida Asperud, tror jag det heter. Okay. Jag vet inte. Hon är Hanna från Paradise. Jaha. Ja. Men ja, i alla fall så att... vad var det? Ja, ja, så pojkvännen jobbar inom sjukvården. Om han skulle få så skulle typ alla på hans jobb dö. Och sen så pappa skulle far och hälsa på farmor och pappa. Och det kan han ju inte göra om jag kan ha corona. Så att det blir ju skit. Och sen så blir det ju att om jag inte far så far du kanske då inte. Då far inte jag för att olika anledningar. Så ni skulle ju bara fara till Jakobstad på grund av festen. Mm. Inte något annat. Så det är ju som konstigt att få till Jeppis då annars. Men jag i alla fall. Så att det blir skit nu. Alltså vi var så tagga på det. Alltså verkligen så tagga. Alltså det är alltid så där att nu när det händer. Alltså nu händer det vissa som är riktigt roliga saker. Ja. Men det är inte vår sista Halloweenfest. Alltså vi blir ju bara äldre. Och närmare 18, 19. Nästa år är vi 18 så då kommer vi helt klart ha fler möjligheter. Jo, också är det lagligt. Ja. Men det är också positivt. Ja. Men ja, vi skulle ha haft så att du skulle ju vara Angel och jag skulle vara Devi. Jag passar som personligheterna. Nej men alltså det är ju en jättekul grej. Sån där som man kan göra ihop ändå. Det ska bli bra bilder. Ja, det är ju det för mig. Ja. Ja men tänk vad fint, vi skulle kunna ha haft sån där glittershit och, ja, så vi ska, ja så vi ska helt enkelt se sån där änglavingar ifall det finns. Annars, alltså egentligen så till nästa år så hinner vi ju beställa typ från partykungen och shit. Ja, så borde man skit i bara. Jag skulle ju vara bäst ja. Men jag såg på Flying Tiger att sån där... Pumpahatt. Ja, men sån där häxhatt så kostar ändå 13 euro. Men gud. Eller 130 kronor, så det är ju men det är ju skitdyrt för att man... Ja, alltså. Och det är ju ändå ganska pillipallig skit. Mm. Så då känns ju partykungen bättre. Ja. Vill vi far och sir? Ja. Vi ser vad... stan har att erbjuda så får vi vlogga på telefonen. Ja. Och nu blir det ju obviously att vi kollar här för att ska vi kolla in i den här lilla kameran. Okej, så där. Ja, hörni. Nu jävlar. Nu jävlar är vi ut på tur. Oj ja. Fan, vi blir efterföljda för fan. Alltså se mina byxor. De är fan för stora. Så jag kommer släppa med mig halva Vasa. Det gillar vi. Men det är okej. Okay. Jag ska ändå klippa ner skiten sen så. Men nu så skyddar vi oss i alla fall. Riktigt bra. Här har vi julgrejer om vi också vill börja på med här istället. Men det här. Det här. Här har vi. Fake blod. Ja. Oh. Kostar 1 euro. Kan ni inte bara dö den? Men här har vi ju vingar. Eller... dina devil wings. Och den kan jag ha den här kjolen på. Ja. Fakt. Ska det se ut? Ellen, varför har du gått och gnaga? Jag vill... Så det är ju... Det är den här som är helt misshandlad. Vi hittar i alla fall devil wings. Till Ellen. Ja, jag tycker passlig det. Passlig storlek. Kommer inte att synas framifrån. Och sen hittar vi det här då. The angel. Det är ju som Tingeling. Ja. Ja, riktigt bra. Nej, men jag tror vi hittar det vi ska ha nu. Ja, det räcker som att bara gå in hit. Ja. Är det mig? Ja. Här har vi en katt som jag går runt och bär med grejer. Nej, men ser du, den var ju lite fin ändå. Nej, den var inte jo, fin. Den var ju lite fin. Nej. Typ den här vi har skit i. Jag tänker så här.
Det var typ så här. Men det ser ut som en sån där från 80-talet typ. Yeah. Jag ser ut som en rabbit. Det finns ju shit. Det är fastnat. Se på det. Vad gör den i den här sektionen? Ursäkta mig. Se på det. Ska man form det? Jag ska komma upp. Tre. Under the mistletoe. Mm. Vad är den här då? Men vad fan? Ska man göra med ballar? Alltså jag menar balla örhängen. Jag ska säga balla örhängen så blir det örball. Men gud, ser du, det här var ju coolt. Ja, det var faktiskt det. Det här är ju lite nice till Angel. Alltså tyvärr. Jag är så ledsen, men det alltså, allt ser ju för jävligt ut. Vi rör ju allt, Ellen, det är inte coronavänligt. Oj. Nej! Varför har vi inte testat på den här? Varför har vi inte testat på denna? Nej men alltså, har du sett något finare? Jag tror inte. Nej men alltså, gudars, vilken fin fade. nu drar vi från H&M här. Och... Vi går iväg. Hej Vitsi, hallå. Nej men alltså, se vad vi hittar här. Det hennan var skitsnygga ju. Synd att det inte fanns i vitt. Synd att inte tycker att Angel är en viktig grej. Ja, där kommer lite. Oh, eller ska jag klia det på ryggen? Nej, fy fan är det äckligt. Lite nackmassage. Vi vet ju vad bra. Här är ju. Oh my god. Det är så fina. Ta Tessie. Nej, men du får beskriva. Nej. Men jag vill inte få dig. Det är du som ska vara ängel. Men Devil ska ju ha det här. Ska jag ha henne? Ska inte du ha så här? Nu kan jag ha. Ja, nu kan jag ha det nog. Ja, du tänkte att jag skulle behöva ha vita. Ska jag sprayfärga det? Ja. Men du måste ju sväng dig om. Här skitsnett. Vänt. Bandet går. Fy fan vad fult. Vad har hänt? Vad har du gjort? Sådär. Nu. Oj, fel. Jag skulle säga det är helt fint. Jag står här helt tyst och du bara... Jag bara kör mitt eget race. Ja. Ja, men här var det faktiskt ganska bra. Vad är det här då? Ellen! Det är en sån här då! Nej men det här var ju skitbra. Vad står det vad allt kostar? Fan, det är med dyra saker säger jag. Det kostar 12. Och den där kostar 4. Oj, men det är ju skitbra. Det är ju jättebra. Va? Skulle inte vi båda kunna bara ta båda? Ja. För det spelar ingen roll. För om jag har ändå vitt på mig så man fattar ju ändå. Ja. Nej men alltså, vi kör på det. Det var ju skitnice. Det var jättetrevligt. Nej. Boom. Okej, hörni, vi skiter i änglarna. Vi kom på något. Vi kom på det här, det är också ganska... Kinda corona-vänligt. Inte helt, men ganska. Ja. Oh, boo. Hejdå! Okej, det är ganska svårt att hitta ett ställe för telefon. Hej, hej! Ja, men nu har vi då... Ja, nu är det varit i stan. Klockan är 13:19. Så vi har nog varit en tag ändå. Men vi funderar på det istället eftersom att... Jag berättade ju då tidigare att det skulle bli lite problematiskt. Eller att jag antagligen inte skulle få på den där festen då i helgen. Men så kom vi på att för Ellen var som sådär, alltså jag vill ändå göra någonting nu när det är Halloween. Men så kom hon på att vi kan ju ha det där vid Joels, skulle ju kunna ha någonting. Och så skulle vi vara där bara några pers. Men ändå så skulle vi göra någonting. Så det skulle vara kind of nice. Så jag måste fråga Jona. Ifall det går. Men sen är ju också att han jobbar på lördag 3. Men om vi skulle ha det ändå på fredag. Så skulle han ju hinna få hem då nästa dag. Innan jobbet. Men jo, vi hittar ju också det där den jättebra sakerna. Så Ellen har nu ett par sådana vingar. Och det vill...
horn. Och sen så ska jag ha de där bingarna och en sån där ängelgrej. Alltså det är ju svart nu, men alltså det, vi hittar ingen vit, så att det där får duga. Och det blir att kosta typ 16 euro, så det är inte så jättemycket, så det är nog bra ändå. Och jag kommer ju ändå annars vara vit. Det kommer vara lite konstigt då, men kanske jag kan spray det med något. Fast det kommer bli jättekonstigt det också. Vi får se, men jag köpte inte nu för att jag har inte pengarna med. Av någon anledning så glömde jag att ta det då. Men jag får typ i så fall imorgon till stan. Om det blir så. Men nu så drar jag helt enkelt hemåt. Så det kommer nog inte bli något mer vloggande härifrån. Från telefonen. Så att nu kommer det troligtvis bli väldigt högt ljud. Eftersom att telefonens ljud är ju obviously väldigt mycket saktare än kameran. Ja, nu kopplade det till bilen, så därför blev det sådär. Men ja, så att nu kommer det bli högre ljud, så att jag vill bara förvarna om det. Alltså, åh, vet du vad, att jag glömde kameran hemma. Ja, det är alltid sådär. Men nu så är klockan 13:51. Och egentligen borde jag käka nu. Men jag tänker att jag ska se igenom bilderna, för det ska ju ändå upp idag. Så jag tänker att jag kan börja fixa det. Hola senor! Hej! Oj, du hörde inte mig. Jag sa hola senor. Alltså gud. Nej! Va? Hallå? Jag lägger just också upp. Nej, två bilder lägger jag upp. Först den här. Så, och sen har vi den här. Tyckte det blev... Okej, hallå. Hej, du försvann ju. Jag bara, va? Lämnar du mig? Jag råkar trycka på lämna. Alltså, lämna Zoom? Ja. Jaha, okej. Okay. Jag skulle stänga, jag typ tryckt upp någon gång på skärmen. Så jag tryckte på krysset, men sen så får hela alltihop. Jag bara, oh fuck. Aha, okej. Okay. Klockan är nu just 16:47. Jag har hållit på med Instagram nu bara och lagt upp på storyn. Så ifall ni följer mig på Instagram får ni jättegärna ta och göra det. Där är dagens stories. Yeah. Wow! Men ja, jag tänker att jag kanske går ner nu och lagar den där pastan. Jag har ju inte ätit någon lunch då. Oh shit. Alltså gud, jag äter så dåligt. I senaste vloggen så åt jag också shit. Seriöst så glömmer jag bort det. Eller typ prioriterar annat. Men det ska man ju inte göra, för att det slutar ju aldrig bra. Men nu så ska jag helt enkelt ner och fixa pastan. Det borde gå ganska snabbt. Men egentligen borde jag ju börja i far. För att... Ja, okej, nu spelar det ingen roll. Det kommer vara mörkt nu när jag är en far. Men ja. Let's make pasta. Okej, så jag ska då köra på... Jag ska ha en krämig, gräddig och god kycklingpasta. Så Philip Cohen. Sorry för uttalet. Jag ska göra hans recept i alla fall. Hi, hi! I'm not afraid.
Okej, så där, nu är det då klart. Jag följde absolut inte exakt så som man gjorde, så jag hade inte alla sakerna heller. Men här blev det i alla fall en kycklingpasta. Jag ville egentligen lägga i sån här, så därför har jag det på sidan. Men brorsan tror jag inte tycker om det, så därför så har jag inte lagt i det. Jag bara toppar det här. Och sen så har jag också lagt svamp här på sidan. För att jag vet att han inte heller vill ha det. Men mamma tycker i alla fall om det. Och sen parmesan som man får lägga hur mycket man själv vill ha. Så nu så ska vi då äta. Eller jag ska i alla fall äta nu snabbt. Oberoende ifall alla kommer att äta samtidigt. Men jag måste börja få mot Jakobstad. Så här blev då alltså min tallrik. Okej, så där hörni. Nu är klockan 18.39, jag har ätit och sådär, och nu så ska jag, eller nu har jag packat, den är helt proppfull, men jag ska stanna i Jakobstad till måndag, så att jag har med massa skolgrejer, för när Jona får på jobb i helgen några timmar så tänker jag att jag kan göra det. Så jag så får jag lite skolarbete samtidigt färdigt. Och sen dessutom så får jag direkt därifrån till skolan. Så att jag har med jumpakläder och allt sånt denna. Så det är proppfullt nu. Så jag tog på det här som dagens outfit. Alltså gud, jag älskar verkligen den här jackan, jag älskar den här tröjan, jag älskar de här byxorna. Alltså, wow. Alltså, den har lite sådana konstiga skit här, men alltså. Så det här blir då mina outfit, och sen har jag typ bara massa myskläder och sånt där. För jag kommer inte ork smink mig första dagen, eller så till skolan. Det blir typ första dagen till skolan nu då vi inte har varit på skitlängd där. Jag ska nu helt enkelt börja dra iväg, och det blir nog inte mer filmat nu. Och den här videon har säkert blivit ganska lång redan, så att. Men så hoppas verkligen att ni har gillat den här videon och har tyckt om att få hänga med på min dag. Så ifall ni är ny på kanalen får ni jättegärna prenumerera. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hejdå!